Google Docs är ordbehandlingsdelen av Googles suite av programvaror i molnet för att vi ska kunna arbeta tillsammans och producera tillsammans. Man kan också beskriva det som Word i deras Microsoft Office-dödare, så tror jag alla förstår. Det här är en tjänst som idag används av många människor, vilket betyder att när någonting går snett så får du mycket uppmärksamhet. Även om det är en liten procent som drabbas så är den lilla procenten många människor och det är många högljudda människor. Så det blev liv om det här igår. Det som hände, förvisso dramatiskt, det är att ett antal användare som satt och jobbade i sina dokument var helt, ut, helt plötsligt utelåsta från de här dokumenten. Det kunde vara helt oskyldiga dokument och artiklar och texter där det helt plötsligt dök upp en skylt om att, att det här dokumentet det bryter emot, mot Googles användarvillkor och därför så har vi låst ner det. Och jag kan tänka mig den paniken man känner när det händer. Um för det första så tror jag att vi ska ge lite kredit till Google för att man löste det här snabbt. Man hade alltså checkat in en kodsnutt som ställde till med det här problemet. Och det tog 2-3 timmar och sen hade man löst det här och, och reparerat skadan och nu lovar man naturligtvis att det här aldrig ska hända igen. Vilket det självklart kommer att göra. För saker och ting kommer att gå fel. Det är den första muskeln vi behöver träna att ha en viss acceptans emot att saker och ting går fel. Men den andra muskeln vi behöver träna, det handlar om att i kölvattnet av en sån här en sån här händelse. Titta på den diskussionen som uppstår och, och träna oss att, att hitta att tänka på alternativen. Alltså om, om det inte var på det här viset, hur skulle det då vara istället? Jag ska förklara vad jag menar. För det var två typer av dödgrävare som kom älgande här nu och, och som driver den här debatten. Och den första dödgrävartypen det är de som säger att molntjänster generellt är osäkra. Vi kan inte ha grejer i molnet för att molnet kan gå sönder och internet kan gå sönder och sådär. Och om vi då tittar på alternativet så är det ju att ha allting lokalt på din lokala dator. Och jag tror att alla som, som, som alla ni där ute nu, jag tror att ni precis som jag har upplevt att saker och ting faktiskt kan gå sönder lokalt också. Vi kan råka radera filer, vi skriver över dem, vi tappar bort dem, datorn kraschar, hårddisken kraschar. Är vi i en teknisk miljö så kan saker och ting gå fel. Det spelar ingen roll om det är lokalt eller i molnet. Jag skulle till och med vilja påstå att i molnet är vi säkrare för att där har vi Googles backuptjänster och vi har liksom deras, de är duktiga på dokument. De är fan så mycket duktiga på dokumenten än vad jag och min lokala dator är. Så att det där behöver vi klura lite grann på tror jag. Um, hur ser alternativet i molntjänster ut? Det andra, den andra typen av dödgrävare som kommer fram det är de som säger, ja titta här, det var det vi sa. Google övervakar dig. De har järnkoll på allting du skriver i dina dokument och det finns ingen, ingen personlig integritet. Och, ja men ni vet så här, Och då är det så här att för det första, i Googles Terms of Service, i deras användaravtal så står det tydligt att de tittar i dina, i dina dokument. De gör det bland annat för att kunna se till att du, att du inte använder deras tjänster för att sprida malware eller att du inte använder deras tjänster för att samla in känslig personuppgiftsinformation. Vilket skulle kunna göra att de bryter mot, <coughs> mot datalagringslagstiftningar och sådana saker. Men de gör det också för att leta efter virus och sådana saker. Och då är vi inne på att även om vi inte läser Terms of Service, även om vi inte läser användaravtalet, så har vi garanterat om vi använder deras tjänster, Men en viss tacksamhet stött på det här meddelandet som säger att Google scannar just nu den här filen efter virus när du väljer att tanka ner den. Och, och vi vet att, att vi väldigt ofta ställer ganska hårda krav på Google och Facebook och Twitter och de här stora leverantörerna. Att de ska ha koll på innehållet så att de inte sprider fake news. De ska ha koll på innehållet så att inte busarna kan använda det här för att sprida barnpornografi eller, eller planera terrorbrott och så vidare. Så vi lever ju hela tiden egentligen med den här medvetenheten om att algoritmer från Google ligger och tittar in i våra dokument. Så varför i helsike blir vi då förvånade när det visar sig att Google tittar in i den texten som jag just nu sitter och skriver. Alternativet till det här det är ju naturligtvis att Google bara är en, en, en lagringsplattform. Att de inte alls tittar in i våra dokument. Vilket betyder att vi kommer bli av med en massa funktioner som vi har lärt oss att uppskatta. Det handlar inte bara om, om att, eh, att den skannar virus och, och försöker upprätthålla lagstiftningen. Utan det handlar ju också om att den föreslår mailadresser till oss när vi skriver mail och föreslår svar i botten på mailen. Att den hjälper oss att kontrollera grammatiken i dokumenten. Ja men ni är med. Alltså, det jag vill att vi ska träna på, det är att hela tiden tänka på alternativet. När vi tycker att någonting är dåligt och någonting är fel och vi ser folk gå i taket. Ja men hur skulle alternativet se ut? Kan vi inte klura på det idag?